Ja, sedan ett par månader tillbaka så börjar man se det som man hoppas är slutet på Ebola-epidemin som har härjat i Västafrika sedan december 2013. Enligt Världshälsoorganisationen, WHO, så har minst 23 218 människor smittats och 9 365 personer har dött. Man tror ju förstås att mörkertalet är stort och värst drabbade är, som ni ser, Liberia, Sierra Leone och Guinea. Med oss nu biståndsminister Isabella Lövin som är nyss hemkommen från ett besök i de här drabbade områden. Vad har besöket gjort med dig? Ja, det är väldigt nyttigt att vara på plats och se hur människor har det i de här länderna. Och det man förstår är att Ebola är inte först och främst ett medicinskt problem. Och det förstår man, det säger ledande politiker på plats också. Det är ett problem med att det inte finns de mest elementära samhällsfunktioner. Att människor är analfabeter. Människor har dött av okunskap snarare än av det här viruset. Därför att man har inte samhällen där man helt enkelt tror på de ledande. Man har inte liksom den mest elementära tillgång till hälsovård, till skola och samhällsfunktioner som vi tar helt för givna i västvärlden. Mm. Du har tagit med dig bilder, egna bilder från resan. Vi tar väl och tittar på dem och jag tror att vi börjar med ett glädje med åtminstone. Vill du berätta om den här kvinnan? Ja, hon är en av överlevarna. Sedan man har kommit på plats med sjukvård, och det här är på en cricketplan utanför i Freetown i Sierra Leone. Och nu så är det 50% överlevnad, så blir man omhändertagen så är det ganska stor chans. Och det som är så fantastiskt är att de här överlevarna, de är ju nu resistenta. Så att de är också in och jobbar med de Ebola-drabbade. Så här på den här anläggningen då så fanns det nu 5 patienter. Därav fanns det ett litet barn på bara 1 år. Och då såg vi en sköterska som var in och jobbade då utan skyddsutrustning. Och hon var då en av överlevarna som faktiskt hjälper till. Och utan de här överlevarna så hade det varit oerhört svårt att bekämpa ebolan. Du pratar om problemen med samhällssystemet och det krävs ju stora åtgärder som om man börjar tidigare, det förstår jag också. Men det akuta läget, hur hanterar folk situationen? Hur mår de? Nej, ja, för det första så har man ju försökt, man måste ju som stoppa alla normala sätt att umgås. Man tar inte i hand, man liksom måste ha ett avstånd hela tiden. Och i Freetown har man då spärrat av ett kvarter där det hade dykt upp nya fall precis när vi var där. Så att, och de kommer att vara avspärrade där i flera veckor. Så att det gör ju väldigt stora spänningar i samhället naturligtvis. Och släktingar som inte kan träffas. Och själva sjukdomen är ju så fruktansvärd. Därför att man kan inte då ta i den som är sjuk och man är... Det som krävs för att stoppa sjukdomen, det är naturligtvis att man lämnar ifrån sig sin anhöriga till sjukvårdspersonal eller myndigheter utan att kunna ta i dem, och man vet att man kommer inte få tillbaka någonting om den här personen avlider. Man får inte tillbaka kroppen, man får inte tillbaka några tillhörigheter, ingenting. Och det här ska man då begära av människor som är analfabeter och som kanske inte har någon som helst tilltro till sin regering eller till myndigheten. Alltså det är det som har gjort att det kunnat sprida sig så mycket i de här länderna. I Sverige hade det aldrig blivit så. Alltså det är inte själva viruset som är så fruktansvärt, utan det är okunskapen och bristande samhällsstrukturer. Mm. Ska vi fortsätta titta på bilderna som du hade med dig? Jag tror att vi ska titta på... Ja, vad är det som händer här? Ja, det är man tar tempen sådär, och det gör man med den där apparaten i tinningen, och det sker precis vid alla hotell och alla offentliga lokaler överallt. Och där spolas fötterna av då för att när vi ska gå ut ur det här Ebola-centret så att det inte, man bär med sig smittan. Det har tagits fram ett nytt sätt att testa för Ebola som är ett 15 minuters test och som har godkänts av WHO. Hur tänker du kring det?
Jo, men det är klart att det är bra. Det är kanske inte helt hundraprocentigt. Men däremot så det gör ju det att människor, alltså om man ska testa på det andra sättet, då måste man söka sig till en sån här anläggning och vara där i ett par dygn. Och människor kan ju också bli smittade på de här anläggningarna. Så det är ju också någonting som gör att folk drar sig för att gå dit. Mm. Du, enligt WHO så minskar antalet fall hela tiden. Betyder det att faran är över? Faran är inte över förrän det sista fallet är hittat och man kan konstatera att de här länderna är helt ebolafria. Men sen återigen, vad det handlar om är ju att nu hjälpa till att bygga upp de här länderna igen. För det här ebolan har blottat de enorma svagheterna som finns. Det är inte en slump att det är just Sierra Leone och Liberia och Guinea som har drabbats hårdast. Andra länder har man faktiskt då kunnat hindra, som i Nigeria, där man har bättre sjukvård och bättre samhällssystem. Mm. Ta avsluta med ett par bilder till som du får resonera kring som är på kvinnor. Ja. Vad signalerar det här? Ja, men det där var en helt fantastisk kvinna, mamma Torma, som är en kvinnlig ledare, en religiös och spirituell ledare. Och hon började jobba med våldtäktsoffer i Liberia under inbördeskriget som tog slut för drygt 10 år sedan. Hon har tidigare utfört kvinnlig könsstympning och följt de här gamla traditionerna, men insåg att det här var helt fel och arbetar nu för att stärka kvinnors rättigheter, ta hand om utsatta kvinnor. Och hon och andra då, traditionella ledare, de har tagit över rollen i Liberia för att informera om ebola. Så att genom att de har liksom tagit det här på allvar och verkligen gått ner på bynivå och pratat med byledare och kvinnor och de som är tongivande ute på landsbygden, så har de lyckats egentligen till stor del vara de som stoppar ebola. Inte så mycket de internationella sjukvårdsinsatserna, att dra in med stora läkarteam och så som västvärlden har gjort. Det har naturligtvis varit viktigt. Men det allra viktigaste var att få fram informationen på ett sätt som folk tror på. Och att de sen faktiskt går till de här centren. Och hon har varit med och hjälpa till med det. Tusen tack för att du kom hit den här morgonen.